Glimtsports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Skatchers metallåtervinning. Och Gräsdalens däckservice i Karlstad. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport här och ett hockeymagasin här. Vi är i Lexushallen här på Ramgatan, Voxnäs, Karlstad här, och framför mig har två gäster som vanligt. Roger Johansson, välkommen. Tackar. Thomas Rundqvist, välkommen. Tackar. Du är nästan här, känns det som hockeyfeberna har kommit till Karlstad? Tempen har ökat, absolut. Nej, men det är ju som vi har sagt tidigare, det är slutspelstider förhoppningsvis, så vi blir vädret bättre också, men fullsatta arenor och trycket ökar, då blir det bättre stämning också. Ja, men vi har ju väntat några år att få vara i den här positionen som laget har hamnat i nu. Och, med travet och påsken och förhoppningsvis värmen och semifinalmatcher, förhoppningsvis finalmatcher. Det var ett tag sedan, så att det är efterlängtat. Vi rullar igång här och tittar. Vi har ju haft fyra semifinaler här, om vi börjar med Frölunda-Växjö här då, 4-0. Frölunda vinner 4-0, 3 i sadden. Vad säger du, Thomas? Ja, det tyder väl på lite medstuds kanske. 4-0 är lite överraskande att det blir sådana siffror. Men att Frölunda går ur den serien som segrare är väl mindre överraskande. Mycket medstuds, absolut. Växjö fick ingen flyt någonstans. Sista halmstrået var sista hemmamatchen och då gör Frölunda 2-0 direkt, va? Så att, men starkt vinner med 4-0, det är inte många som gör, så att nu har de fått vila och läka sina sår lite, va? Så att det är en fördel för dem. Det kändes som Växjö har inte riktigt haft lika bra lag som man har haft de tidigare åren här. Nej, ändå har de ju plockat in spelare och bytt målvakter och det ena och det andra, va? Men någon gång så misslyckas man med att pricka rätt på varje spelare. Det kanske var ett sånt år för Växjö. Frölunda har ju varit lite frågetecken för oss här, för de flesta, men får ni vinna där? Ja, alltså innan säsongen började så var vi väl ganska överens om att de kommer att blanda sig i toppstriden. Sen hade de en liten nedgång här på vårkanten eller sen vintern där det inte riktigt gick som förväntat kanske, men vi spekulerade ju lite grann också att Rönnberg kanske har kört hårt med dem för att få en topp nu när det drar ihop sig, och det är ju mycket möjligt att det är så. Mm. Luleå-Örebro 4-1, firma Omark, eller Omark-kedja här då, den har ju gått för fulla muggar här, och det är väl känt som att inte Örebro har kommit upp i sin nivå riktigt. Nej. För att kunna skaka dem. Nej, jag kan väl säga att jag tycker de kvartsfinalerna var ganska ointressant. Det var liksom inget riktigt drag i det på något sätt. Ingen hets. Knappt några tacklingar. Va? Så att, och då blir det ju så, får Omark för mycket ytor, va? Då smäller det till slut. Och sen har ju då Andreasson som har växlat upp enormt och gör mål på allting. Va? Så att, då kan det bli så ibland. Ser du runt den serien, Thomas? Nej, det finns väl inte mycket att tillägga där. Det trodde vi väl också att Luleå skulle ta hem det där, och mycket riktigt så gjorde de det också. De har ju ett bättre lag och kanske ett stabilare spel också. Men jag har en grej till där på just Örebro. I en av matcherna så har de alltså 12 importer i laget. 5 av 7 utländska backar. Av erfarenhet så pratar man ofta om ju mer svenskar vi kan ha i en grupp när våren kommer till världen, då är det bäst att ha svenska spelare än utländska spelare som, ja, det blir lite mysigt och man längtar lite hemma. Och 12 spelare, det var väldigt, väldigt mycket, och det var ju därför det blev snabb sorti, och nu några dagar efteråt så ser man att det är fler och fler importer som får lämna Örebro. Sen vet man ju inte vad som har hänt med Kovacs där heller. Någonting är väl som har gnisslat och eftersom de bänkar honom. Han var ju en viktig spelare för dem i seriespelet och stor poänggörare och så vidare. Och det är klart att är inte sådana spelare överens med coacher och så vidare, så klart att
det är inte bra. Han ska ju styra första powerplayet. Ja, det är inte bra att ha massa orosmoment när det drar ihop sig. Då, det är då gruppen ska gå ihop och vara som starkast. Kvartsfinalet 3 från vårat håll då. Rögle och Oskarshamn 4-3 här och Oskarshamn hade de lite på gaffeln och det var lite funderingar där. Ja, de gör ju det jättebra. Det hade lika gärna kunnat vara Oskarshamn som vann den serien. Jag är jätteimponerad av hur de liksom bröstar upp sig och verkligen spelar bra hockey. I och för sig har de ingenting att förlora utan allt att vinna och det är en ny situation för dem. De går mycket på inspiration och så vidare, men kul att se. Jag pratade med Vera igen någon gång och stod där och stod 2-2. Ja, det kan 50-50 sa du då. Ja, och nu var de var Rögle lite skakade. Ja, de har ju varit jätteskakade alltså. Och de hade ju några killar som var borta någon match där. Men sen högst flux var de tillbaka alla tre. Och då är det någonting där att jag tror att de är ofräscha många av Rögle-killarna. Så att marginaler att inte Oskarshamn går vidare. Det var 50-50, men Rögle vinner på hemmaplan. Fjärde kvartsfinalen då. Skellefteå och Färjestad och det var ju den klart bästa kvartsfinalen utav alla fyra, inte bara för att det var Färjestad, men som Färjestad kommer ut i första matcherna och på det sättet Färjestad, jag har följt laget länge, så har jag aldrig sett Färjestad spela, inte vunnit på det här sättet i alla fall. Ja, men spelar inte vi så för? Nej, jag bara skojar. Inte på det sättet. Men jag håller med dig, den matchen var totalt överlägsen de andra. Det andra var Fia med knuff. Det här var på riktigt och två otroligt bra lag. Alltså vilken underhållning. Det är länge sedan jag så bra svenska hockeymatcher. Och när man gör man det i stort sett i 6 matcher. Så att imponerande. Vad säger du utan? Nej, jag är superimponerad av hur laget klev fram nu när det drog ihop sig. Jag såg inte det komma efter seriespelet. En jättesnabb förvandling och de tog tag i taktpinnen direkt istället för att, som det har varit lite under vintern, man åker och väntar lite grann, avvaktar och vad ska hända och så här. Nu tog man tag i det direkt från första nedsläpp, vinner första matchen där uppe, svarar upp med en hemmaseger direkt därpå. Då har Skellefteå tappat sin hemmaplansfördel och sen så har det rullat på. Men att just det här att de vek inte en tum utan de spelade hårt, fränt och glädjande att några av de här som ska göra mål också gjorde det i den här serien som Ejdsell och Micke Lindqvist och så vidare. Det kommer att bli viktigt framöver. Men jättekul att se. En kanske inte såg en chock i ögonen på Robert Olsson, tränare i Skellefteå, utan spelare, men de var fundersamma. Ja, rätt tidigt i serien och fick smaka det här. Har man vunnit alla 4 matcherna i seriespelet så tror jag inte att man har så där jättestor respekt för det laget man ska möta, utan det är klart man respekterar motståndaren men känner sig nog som en liten vinnare innan matcherna har börjat, att man det här kommer vi att klara. Men sen som Färjestad klev ut direkt, jag tror att de blev tagna på sängen helt enkelt. De blev lite tveksamma efter det, de visste inte, det här var någon, de hade ingen motmedel riktigt. Nej, men det är inte lätt heller när man möter ett lag som är så aggressivt. Man vet ju själv när man har spelat att kommer de efter med detta bytet igen, va? Och de har inte tömmat en enda sekund. Sen tycker jag sista matchen att första 10 minuterna, det är nog det värsta jag sett av ett hockeylag. Så bra som Skellefteå spelar då. Så det här är ju Färjestad lite tur och skicklighet att rädda ut den stormen. Men så fort man gör 1-0, då är det nästan slut på något vis. Så första 10 av Skellefteå imponerande, men sen att Färjestad på så kort tid bara städar av det. Det är otroligt starkt. Du blir ju alltid mycket tröttare när du är en måste-match som Skellefteå, när de hamnar i underläge. Då kommer den här stresssituationen in och det blir jaga och du känner dig tröttare och tröttare. Det tar energi. Det tar väldigt mycket energi, så att det är klart att lite medstuds hade ju Färjestad, men man brukar ju säga det också att förtjänar man och det jobbar man sig till. Kommer du ut och är tveksam, då har du inte den där medstudsen. Men jobbar du för det och du hela tiden sticker in näsan när det gör lite ont, då kommer det förr eller senare.
Det är ju samma om nu Skellefteå hade vunnit match 6 och tillbaka till match 7, alla förväntar sig att Skellefteå ska vinna, så hade Färjestad gjort 1-0. Mm. Då kan jag säga att då hade de vunnit match 7. Så att, små marginaler, men det är kul när det stöttar. Det känns ju redan i första matchen, de får sina powerplay i början där Skellefteå ligger på och får inte betalt. Mm. Nej, det var hockey när det var som bäst. Tänk tillbaka till 72 superserien mellan Kanada och Ryssland nästan. Det var en stor serie, den får vi plocka in till alla som inte har sett den, gå in och se den. Vi har ju två semifinaler här också då. Då startar vi med Luleå hemma mot Frölunda. Och Luleå med Andreasson som vi sa, Omark, Tyrväinen, det är väl de som ska dra det här. Bra målvak mot ett Frölunda som slår Växjö här med 4-0. Ja, jag har svårt att sätta mig in hur det kommer se ut i den matchen, tycker jag. Blir det fysiskt? Eller blir det en normal hockey? Men någonstans, något lag tror jag kommer gå lite hårdare. Sen, vilka det är, det kan jag inte svara på. För att man vet ju vilka viktiga spelare det är. Och jag menar, det enda Rönnberg pratar om nu, hur får vi bort Omark och Andreasson? Och vi måste tackla Erik Gustafsson. Vi måste reta Kinnimin, Tyrväinen, så de gör dumma saker. Och sen sitter ju Luleå och funderar på sin kammare hur vi ska det här. Men det som talar lite för Luleå är att eventuellt Sjunde hemma. Och jag tror att de har en större matchvinnare i målvakten Lassinantti. Mm, hur ser du på det? Jag tror att det är helt öppet. Jag kan mycket väl se att de vinner sina hemmamatcher. Att det blir en sjunde avgörande där uppe. Man får styra byterna lite på hemmaplan och så vidare. Det blir lite enklare att ta bort motståndarens storstjärnor och så vidare. Så att jag kan mycket väl se att den serien går till 7 matcher. Frölunda vann ju kvartsfinalen som ett lag lite grann. Och det var spelare som Patrik Karlsson som inte kanske avgjorde. Det var inte bara Lars och det gänget, utan det var lite bredare. Men Luleå har ju den här kedjan med Omark, Andreasson och Tyrväinen då som drar detta. Ja, nej, men så är det ju. Jag tror Frölunda egentligen har ett lite bredare lag kanske än vad Luleå har. Men å andra sidan så Luleå är ingen lätt nöt att knäcka. Nej, och sen tror jag att det finns några tuffare pojkar i Luleå. Vi har inte nämnt Engsund som kan vara grotesk och han kommer passa bra nu. Ja, han kommer passa in i det här, det är lite tuffare och du får göra lite mer, va. Så det är ett ypperligt läge för de killarna och Leppistö också. De har ganska tunga backar. Så att det kommer bli en annorlunda serie för Frölunda än det var i Växjö-matcherna. Mm, du får tippa vilka tror du vinner då? Nej, då säger jag Luleå. Ja, jag tror också Luleå faktiskt. 7 matcher. Okej. Okay. Mm, det är spännande. Jag är en final bägge i två lagen och sen ska vi ta den matchen vi ska ta oss lite mer tid med här då. Och det kunde ha blivit Frölunda, men det blir Rögle för Färjestad här då. Färjestad-Rögle. Det känns inte omöjligt längre. Nej, det gör det inte. Efter det vi har sett så är ingen motståndare omöjlig på något sätt. Men man får hoppas att de liksom kan mobilisera samma styrka, samma gnista här och ta kommandot, för det kan Färjestad mycket väl göra och då tror jag att de kommer att vinna den där serien. Jag tror att Färjestad är ett helt annat lag än vad Oskarshamn är just nu. Ja, jag har ju sett Oskarshamnsmatcherna. Det är inte speciellt fysiskt. Det har varit ganska behagligt, även om det har varit tuffa matcher. Så har det inte varit några riktiga smällar. Titta på Rögles backar. Inte de största, tuffaste sakerna. Jag tror de är lite oroliga. Och vet att vilket bytesmän kommer, så är det Rydahl. Eller Delaros. Eller Eilsell. Eller Widerström. Eller Peppe Lund. Alltså, det spelar ingen roll. Alla forwards delar ut tacklingar. Så att sen är det bara att sätta upp vissa namn på som har gjort det bra i Rögle. Att den ska vi jaga och den ska vi jaga. Så att
Det är väl lika bra att börja med Ekeström Jonsson. Daniel Ekeström Jonsson, han måste ju bli första. Så är det ju, nu sitter man ju och resonerar sådär på att den och den och den. Det ska bli kul, ruggigt kul. Vad tänker du runt matchning? Det har de skött jättebra i den här Skellefteå-serien. Bästa matchen jag sett på länge. Ja, alltså... det är kul att se en sån kort som formerar laget lite grann efter motstånd när man har den möjligheten att sköta byten och matcha folk mot varann. Och det är ju sån där detaljer som är direkt avgörande. Va? Att släcker ner Jocke Lindström och de här ordentligt. Och man väntar inte till match 3 utan starten på första. Ja, och det är ju så man vill att det ska vara varje match. Liksom, att man går ut från första nedsläpp så är man beredd, man är redo, man kör. Och det ser man ju markant skillnad. Och jag tror att killarna i laget också tycker att det är jävligt roligt när det man hela tiden blir vägledd och preparerad för att kunna göra det bästa möjliga situationen. Jag tror att man fått ihop gruppen på ett otroligt bra sätt alltså nu, så att nu är det ingen stopp. Tunga. Man trodde kanske någon match att det finns kraften där. Har vi tränat så pass för hårt nu på slutet när Thomas kom in att kommer vi orka? Men de bara möljer ju på, va? Så att ruggigt imponerande, så att det blir en utmaning. Och sen vet vi att Rögle har kvalitetsspelare, ingen snack om saken. Och det ser vi nu att det kommer Mittell ha koll på. Jag tror inte Tambellini får göra 5 mål från samma position igen som han har gjort under grundserien, så att det kan bli en kul semifinal. Om vi tittar på Rögles lag lite närmare och tittar på målvaktssidan, Rifalk, Klang. Rifalk, jättebra grundserie, är egentligen första målvakt kan man säga från början. Klang kommer in här nu och 2 sista matcherna här. Det känns ju som Färjestad var förut, håller på att byta målvakt. Det känns inte bekvämt, det kanske går att slå hål på det lite. Ja, men det tror jag. Jag menar, Klang, han är ju ändå bara 20 år. Han har inte fyllt 20 ens en gång. Jag tror han är 0-1 som Albert, för de spelar i samma landslag. Så att... slänga in här de 2 sista, då är man ju lite i gungning i föreningen. Det är jag helt övertygad om. Va? Så att, och sen finns andra grejer som man också kan påverka. Jag tror att det är en del som är skadeskjuta, som jag nämnde tidigare i programmet, att Britten är inte helt frisk, Tambellini är inte helt frisk, Bristedt mår inte bra i sin skalle, Tony Sund var inte med. Och då är det så att de andra har fått dra ett jäkla tungt lass. Och det kan bli slitage. Så kan Färjestad fortsätta och orka pumpa på och tackla till höger och vänster, så blir det bra. Vad ser du målvaktssidan där när det ser ut på det viset? Man kommer in med en kille som är så ung och i ett läge med 2 matcher kvar i en CM, eller kvartfinal. Va? Ja, nej, men det är då drar man ju någonting i bakfickan. Ja, en ung kille kan ju också stå på huvudet och spela sin bästa hockey någonsin. Men just det där, man vill ju gärna ha den där trygghetskänslan som Färjestad fick direkt utav Furch, att han visar, jag är här, jag ger er chansen att vinna, grabbar, idag. Det är ju den känslan man vill ha, och det är klart att vi får väl se hur de resonerar nu, om de matchar bägge eller om de försöker köra fram Klang nu kanske, jag vet inte. Men det är klart att det sista utposten är ju den viktigaste, så att det vill man gärna känna sig trygg. Jag har ju haft några superbackar där i Rögle genom åren här, men det känns inte riktigt lika bra tycker jag nu, och framförallt inte mot slutet när man får se den här serien. Det är också någonting som Färjestad kan göra någonting åt, va? Ja, men det är ju ett väldigt, väldigt bra hockeylag, och de vann ju Champions Hockey League också, så att det är ju... Jag menar, det är ju en otroligt bra motståndare, men man ser ju alltså alla möjligheter som finns och kunna slå dem naturligtvis. Man är inte slagen på förhand. Jag tror det är en motståndare som inte alls är någon skräckmotståndare för laget, utan man har en stor chans att knäppa dem där på näsan nu. Ja, tittar vi på deras, vi pratar om backarna där, och det vi berömde dem tidigare för när vi har sett dem under året är att
De kanske inte spelar så snyggt som man har gjort tidigare och det är blad till blad hela tiden. De spelat ganska enkelt. Ja, men har jag inte en passning, då satte de, även om de ledde serien, då var det plexiglaset och ut, va? Och det kommer de säkert att fortsätta med. Så det gäller liksom att suga upp de puckarna, liksom inte vara för, kan jag inte gå så kan jag inte, utan sug in den och för jag tror inte, de kommer inte ändra någonting. De kommer spela som de alltid har gjort. Forwardsidan, du var inne på Tambellini där, men Everberg framför mål, Saar bra form. De har några vassa verktyg där som Färjestad måste verkligen se upp. Vi såg ju Oskarshamn missa någon gång framför målen. Everberg kan ju vinna pucken mot vem som helst framför målen. Ja, jag menar, det är ju deras nyckelspelare. Och, Anton Bengtsson. Så det är några som är riktigt bra, va? Och, men givetvis, Mittell har ju koll på det där och kommer coacha därefter. Jag är helt hundra på så att... Nej, det blir en häftig utmaning. Vad tänker du förvart sig då? Nej, men alltså vi får ju inte glömma bort att vårat lag är ett jäkligt bra hockeylag och nu börjar de ju prestera där vi trodde från första början när säsongen drog igång. Det är klart att det har tagit lite tid, men det är ju många som kliver fram nu och börjar närma sig den kapaciteten och den nivån som vi trodde och hoppades på. Och det är ju väldigt lovande och alltså kan man prestera sin bästa hockey så här på vårkanten, då kan det bära frukt. Och så de som är borta, som Bristad till exempel. Sen såg vi Britén en match där han kom tillbaka, han hade ont, det syndes. Det är bara att liksom sätta en tackling på honom så tror jag det, han får ta softbiljett istället. Så att det finns ju några sådana här bitar. Ja, men framförallt att man kommer ihåg sitt eget spel också, att man, vad man själv är bra på. Och nu har man ju stramat till försvarsspelet lite grann och så vidare. Man spelar lite smartare i egen zon och sen att alltså många har lyft sig här. Så att jag tror mycket väl att klart att man ska ha respekt för motståndaren och se upp för vissa saker och så. Men det viktiga är också vad man själv presterar. Jag håller med fullständigt. Jag tror att de har kommit dit nu att vi börjar tro på det vi gör. Det har man inte gjort tidigare under säsongen, det såg vi, för det var ju så här hela tiden. Nu står någonstans i matcherna, även när man ligger under Skellefteå borta, så kanske man säger att nu kanske raset kommer. Då reser man sig istället hela laget och hade kunnat vinna även någon av de matcherna där uppe. Va? Så att, de har fått ihop det bra, jag tror att... De känner att, och det var ju många som flyttade hem för att de ville uppleva det här. Med Lillis och Nygård och Linus och allt vad de nu heter. Och nu är de där och nosar lite, och klart att då kan vi lika väl fortsätta. En annan sak, det är ju sånt stort hockeyintresse och alla kräver väl vinst där nere i Ängelholm. Jag var själv nere i 94 när Färjestad åkte ner. Jättetryckt, där har de byggt lyfttak och en massa grejer. Spelarna här, eller i Rögle, och de runt om, det är inte ens Abbott som man säger, det syns ju på Cam att han är där, kokar in lite ofta. Den här situationen, ni har ju varit i den när Färjestad här var i final nästan varenda år, och då visste ju alla vilka, kan det ha en inverkan på Rögle att de inte har varit här förut och som favoriter här uppe i en av de sista matcherna? Det kan det absolut göra, för det har man aldrig varit i den situationen och plötsligt ska du hamna i den, även om de har vunnit mycket och det här. Vunnit serien av lite favoriter. Ja, men det här är en helt annan grej. Hemma favoriter. Ja, det är en helt annan grej. De förväntar sig att de bara ska vinna. Och blir det lite käpp i maskineriet så kan det vända till något negativt, men det kommer ju bli ett galet tryck oavsett vilken arena vi är, va? Så att det är häftigt. De har ju inte färgstad så många kvar utav sådana heller då, men det är viktigare med erfarenhet och... Nej, det är klart att det är, men samtidigt så man vill ju ha trycket och oavsett om man spelar hemma eller borta så vill man ju ha det här engagemanget, och det, liksom, det märks ju även en sån här dag att folk är engagerade och det är ju, jag menar, har man spelat hockey när det är pandemi och det är noll personer på läktaren, så tror jag man älskar det här, kan betala själv för att få spela de här matcherna när det är tryck och när det är fullsatt, och det är ju drömmen för varje hockeyspelare att få vara med om de här matcherna. Mm. Färjestads lag då, vi börjar på målvaktssidan och Dominic Fürschel som kommer in. Och
nu är han, nu visar han att han kan hålla kvar laget i matcher när det när du ser på matchen, blir du oroad att han kommer att sälja sig dyrt där? Absolut. Nej. Och det visar han ju den här serien här då. Jajamän. Ja, men det är ju ett samspel. Jag tycker, jag pratade om det tidigare också, försvarsspel och så vidare. Det är inte bara målvakt och backar, utan det är hela enheten som är på plan. Och jag tycker de har stramat till det jättebra. Det är ett helt annat försvarsspel idag. Och det tror jag underlättar för Furs också. Sen har han sista utposten. Och det är klart att man vill ju inte ha något sånt där billigt mål emot sig. En tavla eller ett halvdant ingripande från målvakten. Man vill ju se att han är där och strider och det smittar av sig på resten av laget. Ja, det är ju som du säger, försvarsspelet över hela banan är ju, det är som natt och dag. Nu är man kompakta, kan försvara egna blålinjen. Jag menar Skellefteå, de kommer inte in till slut. Det var ju stopp. Men nu tack vare att forwards, de gör den backchecken, de tar den åkningen, då vågar jag som back stå upp. Och sen kommer någon ströskott utifrån och fri sikt, va? Och då är han ju alldeles för bra. Men vi ska också komma ihåg, klubben tar hit honom för att han ska vara så bra. Mm. Så att det är inget konstigt. Nej, men det dröjde ju ett tag innan han hamnade på den här nivån. Och, backsidan, där gör vi Virtanen naturligtvis. Han tar sina minuter och gör det bra. Albert har ju klivit upp nu också när det har blivit mer styrning på backsidan. Och även de här andra backarna, Ginning och Göransson, som har varit lite oroliga för den här pucken. De vet lite mer vad de ska göra nu. Och Lennström då, som är, han är topp i ligan nu, han bland de här som är, vi kan räkna honom med Gustafsson och det här. Väldigt bra hockeyspelare, bra på allt. Ja, men de har fått självförtroende, känns det som att vi litar på varandra, vi vet vad vi ska göra. Tydligheten. Ibland behöver det inte vara så svårt. Och det är väl den framförallt som har kommit in, tydligheten. Och det gör det lättare för de som inte har samma koll på läget också. Ja, men så är det ju. De ser fräscha ut, de ser starka ut allihopa, va? Och ingen har sett speciellt trött ut heller. Så att så här långt har de höjt sig på till den här nivån. Men jag tror att det finns ännu mer att hämta. Thomas, du var inne inför kvartarna där, va? Att man hade stora bekymmer i positionsspel och allting i egen zon, men det såg ju bättre ut nu. Absolut, och det återigen, det märks över hela plan och det är mycket lättare att spela för alla som är på plan om den första killen närmast visar direkt vad han tänker göra och gör det fullt ut, jobbar färdigt situationen, då kan de andra läsa av läget och läsa av situationen och ta sin uppgift. Istället för att den första killen börjar och är lite tveksam, ska jag eller ska jag inte? Ja, men då blir de andra tveksamma. Ska jag hjälpa honom eller inte? Ja, till sist har jag släppt min gubbe bakom. Det är sån jäkla stor skillnad att man jobbar färdigt. Man går hårt in i situationen, jobbar färdigt och då vet de andra vad de ska göra också. Då blir det mycket, mycket, mycket bättre. Mm. Forwardsidan här, det var ju det här som vi nämnde, Itzel. Rydahl framförallt i spetsen, De La Rose, ja men flera, men det var de här större, tyngre, kraftigare spelarna som visade vägen den här gången i kvartsfinalserien. Du kanske glömde han som varit bäst, Linus Johansson. Ja, Linus Johansson. Fantastiskt bra. Håller i pucken också i anfallszon. Ja, otroligt bra, va, och han kommer bara bli bättre. Hans föräldrar bor nere i Båstad, så nära Ängelholm. Nej, han älskar ju sådana matcher, va? Och han visar nu att han är en kapten, han går i bräschen. Det blir de lite mer reella, tyngre spelarna som satte tonen mot Skellefteå. Ja, matchserien blev ju så att det krävdes lite fysisk styrka. Men det var Färjestad som lade där ju. Ja, visst. Nej, men det, alltså, de har säkert fått de direktiven att vi ska jobba klart situationen. Vi ska inte gå in halvhjärtat utan vi gör det fullt ut. Och det tog man till sig och skötte det jättebra. Sen blir det ju ibland alltså andra spelare som syns mer än vad man är van vid från serielunken. Men det är ju, alltså centersidan där har ju varit fantastiskt med oömma killar som visar vägen. Och sen Itzel, han var ju fantastisk den här serien och utnyttjade sin storlek och styrka och
det gick inte att ta pucken ifrån honom, och samtidigt när han gick fram så då satt den andra som ett frimärke i sargen. Det är ju precis så det ska vara. Och sådana som Åslund och alla som fyllde i. Vi kanske hade tänkt att vinna säsongen att Marcus Nilsson och Lindqvist kanske skulle vara de som avgjorde matchen. Det gjorde Lindqvist 2 mål i sista, men trafiken var en annan nu. Ja, mycket tuffare. Jag är djupt imponerad. Peppe Lunds sista match är helt fantastisk. Ja. Ryggig karaktär. Ja, så häftigt att se. Va? Och det är samma där erfarenhet. Han fick komma hem. Lite vittring nu. Han kommer bara bli bättre. Sen har du Karl och Lavne som inte har spelat så här jättemycket hittills. Som har sett bra ut på träningarna. Så nu är det konkurrens på forwardsidan. Man har 14 friska forwards. Toppen. Matchbild. Hur kommer det att se ut? Vi hade ju sagt fel innan kvartsfinalserien. Vi hade trott om matchbild. Men vad säger du nu då? Ja, det är väl dumt att ändra då. Ja. Det är väl bara att gasa. Kommer Färjestad och... Jag skulle bli väldigt förvånad om man inte spelar på samma sätt. För jag tror inte att Rögle är lika starka som vad Skellefteå var. Men jag kan ha fel, men nu är det ett drömscenario att det ser likadant ut. Pang. Ja, jag skulle vilja säga också att jag tror det är svårt att spela mot Färjestad just nu när de har det de har visat i kvarten här. För de har alla ingredienser helt plötsligt. Det finns finlirare och det finns fysiska spelare och det finns tvåvägsspelare och det finns spets. Alltså det är inte lätt att försvara sig mot ett sånt lag. Så kan de bevara den här formen så är jag oerhört optimistisk. Jag tror att Färjestad grejer det här. Det kändes som att de fick ett skönt flow. Jag brukar ofta dra upp det där när de vann guld 0-9 Färjestad. När de vann en match här i slutet av februari på hemmaplan då mot Frölunda med 9-3 och sånt där. Då kände alla i hallen att det här kan gå. Jag tror det har fått en rätt god känsla nu. Ja, absolut. Jag menar, det har ju varit väldigt mycket kritik under året och de fick kämpa för att komma alltså to the bitter end för att klara allting är ju bara bonus top 6. Nu är de där de ville vara och de har klarat av. Kvartsfinalen är ju egentligen den jobbigaste serien, för där har du ju allt att förlora. Nu helt plötsligt så kan du börja lyfta blicken och nu har du allt att vinna. Så att det känns i kroppen att det är lite mer än vanligt. Vilka delar kommer att bli viktigast det här nu när vi går in i det här i den här semifinalen? Alla får vara fräscha igen, men i övrigt då? Givetvis skaregrejerna, det blir ju oftast väldigt avgörande. Som i fjol när jättemånga så att vi inte kunde rubba Växjö. Men när vi är skadefria så... Ja, vi behöver inte vara rädda för någonting egentligen. För allting som Thomas säger har blivit så pass mycket bättre. Vi har ingen powerplay i höstas. Nu tyckte jag sista matcherna... Bägge formationerna skapar jätteläge. Nu gör Linka mål i PP. Boxplayet har sett mycket bättre ut. Försvarsspelet har varit mycket bättre. Så vi behöver inte vara rädda för någonting. Utan kan vi bara få ut det här av varje individ igen? Så blir det bra. Du satt för någon vecka sedan och vi trodde inte var någonting. Och nu känns det ju jäkligt positivt där efter någon vecka. Det går undan i sport. Ja, det gör det. Men det finns ju ett talesätt som säger att anfallshockey vinner matcher. Ett bra försvarsspel vinner turneringar. Så att det är, även att det är roligt att se liksom mål och så styrkan måste komma bakifrån. Kan fortsätta spela som han har gjort och försvarsspelet funkar som det är, då ser det jättebra ut. Mm. Vi tippade ju förra gången här och jag tippade faktiskt 4-3 Färjestad i sadden där sista 7:e matchen, men ett resultat, Thomas? Ja, varför inte samma? 4-2. 4-2, Färjestad. Ja, jag vill ju se mycket matcher, jag vill säga 4-3 Färjestad. Hur viktig är första matchen? Det är den man ska ställa. Det gjorde ju ett... Det man jag är fick. Inte lika säker. Det var jätteviktigt mot Skellefteå. För då visste vi inte hur det skulle se ut. Nej. Nu har vi ändå en bild hur det kan se ut. Jag tror inte match 1
är så viktig. Men jag kan garantera att de kommer göra allt för att skälla dem. Nej, men så är det ju. Det är ju, man får inte glömma bort att det får inte bli hängskallar om man torskar första matchen. Men däremot så vill man ju se en prestation som visar att vi kan faktiskt ta dem här nere, även om man inte gör det kanske första matchen. Men det får ju inte springa iväg och bli stora siffror och att man blir utskåpad. Det tror jag inte är bra. Men jag tror inte heller att alltså, allting avgörs inte första matchen. Det är ju bäst av 7. Så att... Men du kan ju sätta din prägel på serien. Absolut. Det gjorde Färjestad mot, men som du är inne på, det här är ett annat motstånd vi har nu. Och ett annat läge. Vinner du den matchen så är det ju naturligtvis ett jättebonus om du sen kan svara upp med att vinna. För då har ju du erövrat hemmaplansfördelen sen. Men den får ju inte bli så här att det ser skit ut för att den torskar första, utan då vill det till att ta andra. Det kommer bli en underbar en och en halv, två veckor här nu framöver. Vi har tur. Ja, känns bra. Ja, så kan vi kanske höra Abbott prata svenska någon gång i intervjuerna efter 15 år i Europa. Det gör han nog bara med domarna kanske. Ja, för det är han väldigt bra på att prata. Ja, det får vi nog få se under den här serien. Roger Agge Johansson, Thomas Rönnqvist, stort tack för att ni tog tid. Tackar. Och till er andra, ni fortsätter väl att följa Glimt TV på Zappa, Tele2, Telia. Ni hittar oss på glimt.tv på webben. Ni hittar oss på YouTube. Nu är det spurten för året på ishockeyn här och vi hoppas att det är mycket tid kvar också utav det här då, så att håll i hatten nu så länge. Tack så mycket. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Skatchers metallåtervinning. Och Gräsdalens däckservice i Karlstad.